det där gick fort. Hur mycket tankar du egentligen? Ingenting. Jag tycker fan inte tankar med de här priserna, Diori. Va? Hur ska vi komma hem då? Ja, jag vet inte, Diori. Men du kan väl ta och ringa dina oljekejker i Saudiarabien och be dem sänka priset lite. Aha, okej. Okay. Ja, men vänta då, vänta. Allo, Hamza, kif halak, habibi. Can you lower the oil price? I will send you baklava, okej? Okay? Okej? Okay? Fan, bra jobbat, Diori. När kommer rabatten då? Hälften av Sveriges olja kommer från Ryssland, din dumme. Fan, du kan väl ta och ringa Putin istället och be honom ge oss rabatt. Aha, okej. Kan ni sänka priset, Putin, before I put in my foot in your ass? Skitsamma, jag orkar inte tjafsa, Bosse. Jag går och tankar. Det gör det fan inte, Diori. Det här är politikernas fel. Och vi tänker inte stötta sådana här lurendrejeri i priset. Okej, okay, Einstein. Hur ska vi komma hem då? Ska du sälja tjänster för en liter, eller? Låt mig sköta det här, Diori. Låt mig sköta det. Jag hjälper till med det här. Jag tankar åt det. Åh, tack så jättemycket nu. Då går jag in och köper en bulle till dig så länge. Köp gärna två bullar. Vad är det du håller på med? Hur ringer jag polisen ska du få se? Hur länge du har med det där? Du kan inte sköna. Bosse, vad fan håller du på med? Jävla snålan, vad gubbjävel. Vägra dela med. Snor du bensin av en stackars pensionär? Ja, det där måste varit en pensionär med jävligt mycket pengar, kan jag säga. Du är en mycket sjuk människa, vet du det? Jag fixade i alla fall gratis bensin, Diori. Vad händer? Jävla skit, fan, jag hann inte tanka så mycket. Snyggt jobbat, Bosse. Vad fan ska vi göra nu, mitt ute i ingenstans? Det är lugnt, Diori. Vi går över till plan B. Hembränt, då? Bosse, vi behöver fylla på bilen med bränsle, inte dig med bränsle. Men det är till bilen, Diori. Alltså man blandar bara lite hembränt och snö, så puff, så blir det en kemisk reaktion. Så har vi bränsle, det. Hembränt är snö, så puff, det blir bensin. Det är lugnt, Diori, jag löser det. Det är lugnt, Diori. Vi går över till plan C.